Det är ju nämligen så att den här veckan så är det Ge bort i sportveckan, ett initiativ vars syfte ju är att ge alla rätt till idrott. Och du där hemma, du kan skänka dina gamla idrottsprylar på söndag. Ja, för då finns vi på mer än 50 platser runt om i landet. Och dessutom så auktionerar några av våra största idrottsprofiler ut signerade prylar till förmån för Ge bort i sport. Vi ska prata om någonting som börjar på Z lite senare på programmet. Ja, jag vet. Jag har fixat en av dem. Nu ska vi prata om någonting som börjar på Lasse och slutar på Granqvist. Och det är en legendarisk, livslevande och härlig svensk kommentator. Lasse, du auktionerar bort någonting. Vad? Ja, god morgon. Det blir möjligheten faktiskt till en fikastund med mig. Det kan tyckas låta en aning sådär kanske i helheten. Men jag kan lova att det blir en stund att minnas. Jag hoppas att kunna bidra med en och annan historia från mina 30 år i den här branschen. Nej, du ska inte förminska den här fikan, Lasse. Jag vet flera här på redaktionen som är villiga att buda på det här. Vem vill inte dricka kaffe med dig? Men jag vet att det pågår en liten battle mellan dig och din kollega Wikegård. Han auktionerar ju bort PT-timmar. Ja, och vinner inte han så lär jag väl aldrig någonsin få lugn och ro på jobbet igen. Så det är lika bra att jag ger upp. Vi kollar hur retoriken är mellan er två. Lasse, läget? Tjena, Vike! Ja, bra. Mycket. För du funderar på en sak. Du brukar fika då jag innan säsongen. Ska du ta en liten fika du och jag här? Niklas. Du får buda. Tradera. Lägg ett bud. Jag har budat på ditt gym. Räcker det inte med att jag alltid får betala då varje buda. Gång med fikar? Man budar alltså, Lasse, i studion har vi en stor skärm där Wikegård är på bild. Och står, Jenny, vad står det? 2750. Ja, för en PT-timme med Niklas. Vad står det på Lasses bild då? Jag tror att det är jämnt, vet du, Peter. Kolla här. Oh, du leder med 100 kronor, Lasse. 2850. För just nu. För lugnet i samtliga hockeysändningar under hela säsongen. Låt mig vinna. Snälla, buda ni också. Gör något. Men du, Lasse, får man betala fikat själv eller hur funkar det? Nej, det där står jag för och vi ska nog fixa till det där på något lämpligt sätt. Och fikar vi vid lunchtid kan det bli någonting extra till också. Oj. Men jag ser mer, fikastunden är ju som ni vet, det är ju mer också, det är gott mycket. Men det är ju samtalet och det är innehållet i det vi ska snacka om. Och det ska bli spännande att träffa någon också och få höra lite mer vad den personen har att ge mig. För det finns alltid något att lära sig varje dag. Och det Lasse inte kan om svensk senare idrottshistoria, det är inte värt att veta. Så jag är nästan sugen på att buda på det där. Vi skulle få ge. Lära mig lite. Tack för idag, Lasse! Tack så mycket, Lasse. Hej då.